de här grejerna som egentligen kanske inte, det kanske hade varit naturligt att bygga en sån här knaus om man hade suttit strategiskt. Mm. Men här väljer man att, ja men den här ska vi bygga på en Weinsberg. Jag tycker att vi ska kolla på en annan bil som Weinsberg precis har släppt och det är ju en ashäftig bil. Ja, det är det. Och det var ju den som vi initialt fastnade för. Ända till vi hoppade in i den igår. Och där var ju nästan mest utmaningar med för en lång person. Ja, men, där har ju vi problemet som är över 1,90. Här har vi den. Den nya Weinsberg Expedition. Ja, den är ju så vansinnigt häftig. Och det var ju egentligen precis en sån här markförgång som vi hade tänkt oss initialt. Den var kanske lite svår att uppnå i Venti-plussen, ja. Ja, precis, på Crafter-chassit. Ja. Jag har forskat lite och hittat till Crafter en höjningssats på dryga 8 cm. Mm. Mm. Och det är det bästa jag har hittat, för att lasta tungt hade ju något, men det var på 30 mm. Mm. Ja. Den här liksom har ju inga hinder vad gäller framfarten. Nej. God markförgång och jäkligt tuff. Och de har ju lagt på de här detaljerna som man egentligen vill ha när du bygger en sån här själv. Ja. Som man valt att... att göra den cool med takbågarna. Du kan ha de här sandmedarna kan du välja till. Ja. Reservhjulshållare. Ja, det är en häftig bil. Kommer denna komma i en längre modell med långbäddar? Som det ser ut nu så vet vi inte mer om det. Den här är ju precis, den här landar ju i tisdags lunch tror jag den kom hit. Kom från Düsseldorf eller? Yep. Ja. Och det var så här att vad som var standard och vad som inte var standard, hur den här bilen byggd. Mm. Det ska jag nästan säga att den är inte helt 100 exakt idag. Vi vet inte vad har du för mer för utrustning på den här. För specifikationen på den här bilen har vi inte fått. Okay. Den ligger idag i konfiguratorn så man kan bygga den. Ja. Man kan se där vad finns. Jag har varit inne och knappat och känt och klämt. Som till exempel här så ska man ju, han ser ut så men man behöver kanske välja till fyrstriften och automaten och lite sådana saker. Ja. Så det är... Det är mycket stil på han och den har potentialen när man bygger till rätt tillbehör. Mm. Då får den precis, då gör han det han ser ut att kunna göra också. Ja, precis. Ja, den är ju vansinnigt cool och jag var som ett barn på julafton när vi såg den här igår. Det är ju precis så här som vi hade diskuterat jag och Anneli nu under semestern när vi var nere i Italien. Att det här ska det se ut. Ja, så här ska det se ut. Nu är det min tur. Har vi ju pratat om. Och det är jag som vill ha plåtis. Jag har velat ha plåtis sedan dag ett. Mm. Och nu är Ludde med på tåget. Vi åkte ju på de här vägarna här i somras. Och kände väl att vi var lite för stora. Och då kontrade han med. Men ska det vara plåtis, älskling? Så ska jag ta mig... ha en... liksom, det ska vara fyrhjulsdrift. Det ska vara det. Det ska vara det. Det ska vara det. Och så hittar vi den här. Men du kan inte stå rakt. Nej, och det är ju tyvärr ett hinder vi har. Men för alla er tittare som är under 1,95, köp den här! Ja. Köp den här. Så kan jag åka med. Så kan du åka med den. Alltså helt, helt fantastisk. Mm. Så vi kan väl gå in och titta i den? Yes. Alltså, ja, och här har vi ju nästa problem då, det är tvärbäddar. Och som sagt, det behöver inte vara ett problem för de flesta. Men blir man kär i en man som är 1,95 så är det ett problem. Men titta, alltså det är ju så fräscht. Alltså, sicken toalett. Ja, det är verkligen påkostat, känns det som, materialmässigt och byggkvalitetmässigt. Och den här hade ju en hel del features som man kunde välja till. Det var fyrhjulsdrift. Automat, växellådan ska du ha förstås. Ja. Automat. Han vill ha fyrhjulsdrift, jag vill ha automat. Ja. Så att där hade vi faktiskt kunnat...
Hade man bara kunnat haft en höjningssats så hade den här varit klockren. Och så, alltså det är ju så himla trevligt. Och den är ändå lite rimlig tycker jag för att vara så liten. Alltså det är inte så att jag, vissa som man kommer in i känner man bara så här. Men det är man inte här. Och där gör ju Weinsberg kanske med den här bilen också. Om vi nu tittar på den här, vi tittar också att vi fick ju på Karakompakten, då får vi Mercedes-chassit på den. Man gör ju ett statement där att Weinsberg lyfter sig och hittar de här grejerna som egentligen kanske inte, det kanske hade varit naturligt att bygga en sån här knaus om man hade suttit strategiskt. Mm. Men här väljer man att, ja men den här ska vi bygga på en Weinsberg. Så det är en, det är helt klart en uppstickare på det viset. Och sen har vi ju pratat om att vi vill inte ha vit. Nej. Nästa gång. Nej. Vi vill ha en... Någonting annat än vit. Ja. Ja. Precis. Och den här färgen tyckte jag var skitsnygg rent ut sagt. Och jag tror är det att grön, grå, ja, den här beige. Heter... Jag har inte namnet på den. Men den är skitsnygg. Ja, den är riktigt fin. Och där ser vi också en trend där på de här bilarna. Att man vill... Den här sticker ut, det kan vi inte säga någonting annat om. Nej. Men man vill inte sticka ut med en vit bil. Nej. När du åker in runt i stan och så vidare. En stor halvintegrerad, den smälter inte in. Nej. Och då väljer man att komplettera med en annan färg än vit, så det är klart att då blir man lite neutralare i stadsmiljön också. Att man smälter in lite grann. Ja, precis. Mm. Ja. Berättar du lite om måtten på den här resten? Nej, men det kan jag göra. Ska vi se här. Den är alltså 6,30. Så att det är ju den längden jag hade föredrat. Den är 2,06 och det är ju en himla skillnad på våran som är 2,30. Det är den, va? 232, ja. Ja, 232. Och bredden var ju ändå det som var nästan mer problem än längden för oss när vi var ute. 290 höjd. Men då är det ju inte inuti, utan det är ju, den är ju liksom hög så att man kan komma fram precis överallt, känns det som. Väger 3,5 också. Min hade jag jättegärna velat ha. 4 som kan åka och 2 som kan sova. Och nu är ju vi inne på att köpa en bil som passar dig och mig. De andra bilarna har varit för att vi har barn och de vill följa med. Men de har inte velat följa med. Så nu den här gången så blir det att vi kikar på. Skulle det vara 4 sovplatser så är det ju inget problem. Men är det 2 så funkar det ypperligt det också. Och det ser vi ju som sagt även på Vantage Plusen som vi var bort på där. Och tittade på innan. Att det är ju, den är byggd för 2 personer. Mm. Att man har det som att. Och många ser vi också titta på, men varför ska jag köpa en bil för 4-5 sovande när ja, men det är vi 2 som åker. Mm. Då fokuserar vi på att ta en bil som passar oss bättre istället. Jo, man vill ju ha så mycket utrymme som möjligt. Och ska man då härbärgera flera sängar som man ändå inte har en användning för, då finns det säkert något annat man kan göra med det. Alltså den här kikade vi ju på innan vi åkte hit. För ja, det vi har läst på lite innan ni kom. Ja. För vi trodde nog att vi kanske eventuellt skulle åka härifrån och ha varit fattigare. Och det funkar inte att du bara håller till i takluckan då? Ja, vi pratade om det. Han kan stå i takluckan, ja. Men om du står bredvid takluckan då, hur blir det då? Nej, det går ju inte. Hur gärna vi än vill så funkar inte detta. Ja, och i denna bilen här ser jag att vi har trumuppvärmning, luftburen, eller är den, det är den som är dieseldriven nu, det är den nya eran. Det är ju, kommer ju mycket bilar med diesel och elpannan. Ja. Kombi D+E heter den då ju. Och så det ser vi ju, ja, på många att den går åt det hållet. Ja. Jag ska inte säga att gasen kommer försvinna, för det kommer den inte göra. Men jag tror att man kommer vilja komplettera med och kunna ha båda möjligheterna. Ja, precis. Men jag, alltså, jag kan ju tänka mig att det är en smart grej, för att du får ju en platsbesparande yta. Du kan ha en mindre gastub som du enbart använder till gasspisen. Till den, ja. Och sen har du uppvärmningen från dieseltanken, vilket som redan finns under bilen. Ja. Så att jag känner att en dieseluppvärmd panna, du har ju en längre räckvidd då, alltså om du har en full tank diesel på en 60, 70, 80, 90 liter. Om man räknar väl ungefär att Truma-kombin där på diesel, den säger att
på man räknar ungefär 1000 watt. Om den ska leverera 1000 watt så pratar vi någonstans kanske runt strax över en deciliter i timmen. Det är inte mer alltså? Nej. Och börjar vi då titta så här, om den får gå på högre effekt så vi kanske drar 2 deciliter i timmen. Mm. Då ska man också lägga in att pannan kommer inte gå hela natten. Nej. Den går inte jämnt. Han går ju när han behöver, vilket gör att man kommer få en väldigt lång livslängd på den bränslen du har med dig. Ja, precis. För det är ju ett hinder i det här landet. Alltså man ska ut och frikampa i naturen vintertid. Då har du kanske 1-2 dagars gasol om du då kör en fulltub. Visst, man kan ha dubbla tuber och kanske vara ute i 4 dagar, 5 dagar till och med. Men det slutar ju ändå där någonstans. Ja, det gör ju det. Ja. Så att, jag tycker att det känns ju som en fantastiskt smart sak att bygga in i bilarna. Ja, det är en sorg att vi inte får möjlighet att spinna vidare på denna. Det är ju det med smalbenen om du skulle ta en. Ja, alltså vi snackade om det igår. Man skulle bara tagit en 3-5 cm där. Det hade ju inte stört. Det finns, man ser bland några som kanske hade velat haft de 5 cm. Ja, vi byter. Ja, precis. Ja. Så kör vi på.